Och välkomna till handledning i Lightroom. Det är avsnitt nummer 81. Vi har jobbat mycket med high key och low key, mörka och ljusa bakgrunder och bilder. Idag ska vi hoppa in, det blir lite porträtt och någon liten sak. Jag har varit ute och fotograferat till ett fototema som heter Måndag. Då tänkte jag, vad 17 ska jag göra? Det blev de här 59 bilderna. Jag har inte sorterat dem än. Vi drar upp dem lite grann så man kan börja titta på dem. Det här nere till höger ligger även här nere. Det jag gjorde, jag tänkte att måndag, ja, man är ofta stressad. Man kanske inte ens vill gå på sängen. Och så ska man rusa iväg till jobb. Då fick jag min man, min tekniska support, som ni även såg i ett av de här om Loki som modell. Och ställa upp och så skulle han ut genom dörren med frukostmackan och väska och telefon och allting i full fart. Och då var det ju lite lurigt med ljuset. Han börjar tidigt på morgnarna och det är fortfarande mörkt. Så ytterbelysningen räckte liksom inte riktigt allt. Så jag har faktiskt en videolampa, vi kan titta på den. Det här ljuset räckte inte så det kommer lite videoljus här, lite för mycket ljus. Men vi får jobba med det vi har. Och så var det ju kallt. Det är ju fortfarande vinter. Även om våren är på gång så är det fortfarande. Så telefonen i handen. Mackan där. Väskan över axeln. Och så skulle han rusa till jobb. Då går vi bara igenom bilderna. Vi repeterar lite hur man kan göra. Så här väljer jag att göra när jag får in ett gäng bilder. Jag kan titta på bilderna så här. Och vissa bilder. Om man använder blixten sluten med svarta kan jag plocka bort med en gång. Eller som jag såg här vänder ryggen till. Absolut ingen bild jag vill ha. Ett X sätter jag på den. Svart flagga, det är X man trycker på den markeraren. Och så X:et så får du den. Men det kan ju vara lite svårt att se min och se om man får med det man vill. Så det var, vi koncentrerar oss på det. Här nere försökte vi också få måndag morgon. Hur ser det ut på bordet och vad gäller och sådär. Men vi tar... Och jobbar med de här bilden till temat måndag. För jag brukar välja markera första bilden, trycker upp den, tittar på den. När jag är ute efter full fart, det händer grejer, inte bara står still och äter. Så den är bort. Den förra bilden hade jag ju redan markerat för att jag ska ta bort dem. Nej, jag vet inte. Funkar inte. Heller, jag vill ha honom i farten var min idé. Där står han still och äter igen. Där är lite fart på bilden men den är lite suddig fokusen på rätt sätt. Jag är inte nöjd med den heller. Står åter stilla. Står still och äter bara. Kanske spara den, jag ångrar mig. Jag vill inte ha svart flagga ju. Jag är lite velig idag. Men så är det ju när man väljer bilder. Börjar komma det. Står också still. Vi bara tittar på ett gäng bilder. Här är han på väg ut. Och där gapar han tokigt och tittar man mer på det än att han håller på att rusa iväg. Står still. Där har vi en bild i farten. Han är på väg ut. Man ser att det kommer ljus härifrån. Man kan ju tänka sig att det är en utebelysning därifrån och en annan utebelysning här. Här tycker jag en bild som är värd att jobba vidare med. Idén är för där är fart i bilden. Han är på väg ut. Och till och med glömt stänga dörren. Men vi tittar vidare. Är det någon mer bild jag vill jobba med? Nej. Gapar konstigt och står still bara. Ni är så puttar han upp dörren här. Men nej, jag tycker inte om den. Där tittar han på ljuset. Det ser konstigt ut. Där springer han in i bordet. Det ser konstigt ut. Där blundar han. Där står han mer eller mindre still. Är inte den farten jag vill ha i bilden där också. Där är han lite mer i steget men det ser lite konstlat ut. Jag är inte nöjd. Ögonglasögon och skär. Där har vi en bild han rusar iväg om man vill. Den ska jag eventuellt titta med. För då kan man tänka sig att det ljuset kommer härifrån och att här finns ytterligare en ljuskälla som kommer därifrån. Nu är det ju en videolampa som har lite blåare ljus än vad den som har gult ljus. Det kommer ju vara det LED-lampor. Vi får se om vi vill jobba med den vidare eller inte. Här har vi också en bild, full fart rusar iväg. Tycker den är rätt häftig. Fick faktiskt 3 stjärnor. Stjärnor sätter jag genom att trycka på siffrorna här uppe. 1, 2, 3, 4, 5.
så får man stjärnmarkering. Står han still är jag inte intresserad av. Står still är inte intresserad av. Där ser ut som han håller på att trilla, är inte intresserad av. Att titta han bara ut är inte det jag vill ha. För tokigt ljus och min. Ja, står. Ja, lite så här. Jag kan bolla den så länge. Jag vet inte om jag riktigt tycker om jag får en stjärna. Jag vet inte den heller. Här är han i fart, men det ljuset är tokigt. Jag tror inte vi kan göra så mycket med den som vi sätter en stjärna sen vi ska ha den. Där står han still bara. Där rusar han iväg, men benet är liksom lite avkapat. Så jag vet inte vad jag tycker om den. Står still. Ja, ljuset är bättre, men lite, jag vet inte. En stjärna. Och där är vi inne på dem. Väljer vi dem. Kan vi ta ner bildstorleken? Och då kan vi se alla som är gråa har en svart stjärna. Då de jag valde att de vill jag inte jobba vidare alls med. Till och med så att jag vill slänga dem. Jag vill inte ha dem överhuvudtaget. Medan det är några jag har satt stjärnor på som vi ska jobba med. Men om vi slänger bort dem för de har bestämt mig för att de vill jag inte ha. Då är det command eller kringla och så delete-knappen. Och så får man upp den att ta bort från disk. Inte bara ta bort från Lightroom, men jag ska ta bort dem permanent. Jag vill inte ha dem överhuvudtaget. Och sen är det de här stjärnbilderna. Och det är till och med jag satte tre stjärnor på. Vi kan titta på dem. Man kan välja attribut. Så kan vi välja stjärnbilderna bara. Här har vi dem jag valde. Och då mina förstahandsval går ut till den jag har högst stjärnor på. Och sen så där två med två stjärnor. Och sen var det dessa jag tyckte om idén på med ljuset kanske var lite knasigt. Så då börjar vi titta på den med tre stjärnor. Mellanslag markerad och mellanstjärn. Här ser det ut som man är på gång. Och så kan vi kanske jobba lite med den bilden. Nu har tyvärr fläkten satt igång igen för att min stackars lilla dator är alldeles varm. Så vi kan få den att lugna sig något. Kommer alldeles strax tror jag. Men jag tror ni hör vad jag säger. Om vi då går in på framkalla. Så vill jag lägga på ett radiellt filter, det är den som heter här. Över den här biten. Jag vill ta en liten stund för den att tänka färdigt. Radiellt filter. Den står för att lätta upp. Ljusa upp, lätta upp, men det vill jag inte. Jag märklägg. Nollställer den helt. Och sen är jag ute efter att jag vill få ner färgtemperaturen eftersom det här är gult ljus och det här var LED-lampor med blått ljus. Jag vill inte riktigt ha det. Så jag kan se om jag genom att dra temperaturen lite grann åt det gula hållet. Ni ser vad som hände. Då drar jag åt andra hållet blått och när det var mitten så var det här. Så drar jag lite grann ner. Då blev det genast gula och då känns det mer som att bilden hänger ihop med den andra. Trycker vi där. Jag tycker den här är lite väl. Det är en lampa och vi ser att eftersom det är mörk så har jag ISO-talet på 25000. Man kan välja att ha det brusigt av effekten eller så väljer vi att brusreducera lite grann. Finns vi här nere, vi scrollar ner detaljer. Brusreducering. Ta den stund när ni hinner applicera det på hela bilden. Vi tar den här uppe. Där kom den. Då ser det nästan ut som bilden är målad, utklätad lite grann. Och man kan välja vilken effekt man vill. Han är inte 100% skarp för han är i full fart. Det är brusigt, det är en annan variant. Men jag vill skärpa upp bilden en aning. Och sen så vill jag lägga på klarhet. Där det blir mer markant. Ni ser vad som hände. Man kan dra åt andra hållet och göra den jättesoft. Det är jag inte intresserad av. Jag vill ha lite
skarpare kontraster, alltså klarhet i bilden. Kommer bruset fram lite mer även om jag brusreducerar. Men det är lite grann så jag vill ha. Så den bilden får symbolisera. Ja, när jag tittar på den helhet så känner jag att den är lite lurig. Se om jag ska sänka exponeringen i högdagarna. Det är de områdena som är vita. Vi kan trycka på histogrammet här uppe. Eller bara hålla för. Ser ni det som markeras blått i bilden? Det är inte någonting som är extremt mörkt. Men det har lite vitt som fläts ut. Vi går ner med högdagarna och ser vad som händer. Nej, vi vill ju ha att det lyser upp på olika sätt de här lamporna. Lite tokigt att den lampan sitter lågt ner. Men det kan ju vara att den sitter här och lyser neråt. För att den ska lysa på det här bordet i vanliga fall. Så, här, så att den funkar. Men för mig är det här en måndagsbild på temat måndag. Nu hör jag att det susar jättemycket för fläkten i datorn och satt igång. Men jag tror jag avslutar det. Lite grann bara hur man väljer ut bilder. Och lite grann att man kan anpassa färgtemperaturen i delar av bilden om man har två eller fler olika ljuskällor som ger olika temperatur på ljuset. Så tack för att ni tittade och så ses vi till nästa avsnitt. Och du, ta det lugnt på måndag morgon. Rusa inte iväg så här så att du råkar trilla. Hej hej!